Simon 0-0 på mot AFC, hur känns det? Nej, men det är ganska, eller det är en väldigt, väldigt stor besvikelse faktiskt. Vi kände väl att det var vår match att vinna. Tycker att det är ganska dålig första halvlek. Eller, det finns liksom intentioner, men vi är väl inte riktigt tillräckligt kliniska på flera skeden. Liksom, ganska slarviga i avgörande passningar i speluppbyggnaden och sådär. Trots det så har vi ganska många inspelslägen. Får inte riktigt till det. Det blir inte riktigt farligt så. Sen andra halvlek tycker jag väl ändå att vi försöker mer. Vi får lite mer... Alltså vi trycker ner dem lite mer och får lite mer tryck och så. Men bollen, det var lite för uddlöst idag, skulle jag säga. Om man summerar det som helhet. Ska vi se, har vi någon formsvacka nu eller är det bara tillfälligheter som avgör? Nej, men det är väl lite tillfällighet skulle jag säga. Men det är ju klart, alltså vadå? Man är ju inte bättre än sin senaste prestation lite grann. Så att just idag är vi inte bättre än AFC som vi inte vinner. Och det är liksom vår ambition var att vinna, och jag tycker att vi ska göra det. Om alla i laget spelar på sin bästa nivå så kommer vi vinna den här matchen. Och det gör vi inte, vilket är väldigt surt. Så att man grämmer sig lite grann efter matchen, men det är som sagt, det krävs, varje match kräver att man är påkopplad hela tiden liksom, och det hade kunnat bli 1-0 idag, det hade kunnat vara 2-2 i Trelleborg, nu blir det inte så, men det är liksom, man måste förtjäna att få lite tur också, tycker jag. Vi har en debutant idag, ja. Liam Larsson, berätta lite om honom. Nej, men det har ju gått väldigt snabbt. Alltså, han har ju varit ganska mycket i gymmet egentligen hela året. Men en stor och stark forward som är riktigt bra felvänd liksom. Och nu de här senaste 2-3 veckorna så har han liksom varit med i träning och gjort det väldigt bra faktiskt. Och visat mycket bra som han gjorde redan i förra hösten då. Så att det är en spännande spelare som jag tror kommer kunna bidra ganska mycket i våra spel liksom. Han har med en tyngd och liksom en smartness där också. Så det är jättekul för han att få göra debut. Och som sagt, vi behöver alla spelare tillgängliga i det här laget. Ja, men då hoppas vi på revansch mot Östersund då. Ja, exakt, det är snart match igen. Så det är kul, det är det som är bra med fotboll. Man får alltid en ny match och komma igen. Ja, men det är en bättre säsong i år än förra säsongen alltså. Ja, men självklart. Och vad fan, vi som sagt alltså, vi går hit och tycker att vi ändå liksom gör, alltså vi förtjänar, eller inte förtjänar, men vi kommer hit som liksom, och ska dominera och liksom göra bra grejer. Så att så här, vi har en högre kravställning på oss från fans, från oss själva och sådär. Så att det är klart, en bättre säsong kräver också bättre resultat. Så att vi är inte nöjda här. Liksom. Ja, men tack så mycket. Tack.